Vi planerar för en ny stadsdel i Oceanhamnen, som ligger bara ett stenkast bort från Knutpunkten. Där ska det bli både bostäder, kontor, restauranger och butiker. För att öka tillgängligheten till centrum kommer det bli en bro mellan Oceanhamnen och Knutpunkten. I hamnen kommer det bli fyra bostadskvarter med cirka 300 bostäder. Tre kontorsbyggnader längst ut på piren kommer att innehålla 30 000 kvadratmeter lokaler och service nära vattnet. Och I området kommer det också bli en kajpromenad, ett torg, en park i torrdockan och en kanal genom piren där småbåtar kan passera. Det finns en rad utmaningar med att bygga i Oceanhamnen, bland annat när det gäller teknik och logistik. Det handlar bland annat om hur avloppsvattnet och matavfallet ska tas om hand. Därför bjöd Helsingborgs stad tillsammans med Nordvästra Skånes vatten och avloppsbolag NSVA och Renhållningsbolaget NSR in till en tävling för att få in förslag på hur de här frågorna kan lösas. Vinnova, Sveriges innovationsmyndighet, har beviljat 500 000 kronor till tävlingen som pågår till den 27 februari. Vinnaren presenteras i april 2015.